Hej, välkommen till ett nytt Any Problem Anywhere. Idag sökte jag mig utomhus för att få de sista solstrålarna den här hösten. Och vet ni att just i höst får Sverige nya sedlar? Har du sett det? Det är 20, 50, 200 och 1000 kronors sedlar som börjar distribueras den här veckan. Det här, säger man, är det största sedelbytet i modern svensk historia. Och det innebär att risken för förfalskningar ökar eftersom vi inte riktigt än så länge känner igen hur de ska se ut. Jag tänker om pengar och vårt förhållande till pengar. Och när vi får nya sedlar på det här sättet så aktualiserar det att pengarna är en abstraktion, en symbol, bara en sedel för någonting istället för. Så å ena sidan så är pengar en papperslapp. Å andra sidan så läser jag också i Svenska Dagbladet häromdagen om ett annat sätt att förstå vad pengar är. Och det är riskkapitalägda företag som tjänar stora pengar på ensamkommande flyktingbarn. Ensamkommande flyktingbarn är lysande affärer, skriver man. Det är extremt lönsamt. Avkastningen är på de här företagen 3 gånger så hög som snittet för ett svenskt börsbolag. Det här är en helt annat värde, ett avkastningsvärde, men fortfarande samma pengar som själva papperslappen som vi får nya den här veckan. Men i båda fallen så handlar det inte om riktigt verkliga värden. För handlar det om ensamkommande flyktingbarn så borde det inte kunna gå att tänka ganska så pass cyniskt som det innebär att tänka på dessa barn som en avkastningspotential. Så det är någonting att tänka på. Vad är det för värde pengar symboliserar?